ska ni neråt här kan ni blåsa på. Ligg på den här kanten i sådana fall. De som står uppåt i sjön. Det kommer bli, det blir kö där borta. Ja, det kan jag tänka mig. Alla fiskar ska vända åt samma håll. Helst ja. Alltså skulle det vara något. Alltså vi får ju se om man säger lite tittar på bilderna. Behöver inte ha hela brädan med om man säger på. Nej, ja, vi kan läsa av om man säger. Ja, brädnummer ska ju vara med. Ja, men den där taggen där har jag telefon, anteckning. Ja, anteckningar. Sen får vi har en penna kvar. Ja, så att det vi kör anteckningar. Anteckningar, så skriver ni det innan ni lämnar in. Ja, det finns ju tjejer på Pallas. Så dator, så skriver vi. Något. Ja. Jag tror inte att den där vi bara har chansen. Den om man säger, de kan ju ha på sig. Så antingen lägger ni där uppe när ni fått en fisk, där ni håller fisken. Ja. Hålla fisken, ha brädan här emot, hålla. Ha den så, en kakon, en kakon är gjort genom det fordigt. Ja. Man får pressa kakon. Ja. Så att det är tydliga kort. Det här är inga lustigheter, ni kan ju ha mot handen. Ja, nej, men det känns det är liksom, ni kan ju knäppa loss, tappa inte den. Nej, men det är tydligt. Respekt för andra, en kast längd minst. Gå inte in och själv drifter kan jag säga. Nej. Alltså om någon ligger på handen, gå in framför. Kanon. Härligt, vi ses på restaurangen. Det gör vi. Priset för 54 000. Ja, vi har ju en pallplats att försvara ju för fan. Tre förra året. Ja. Hajo. Ja. Hajo, men ja. Kan ni inte ge det? Ja, kör du ut oss. Ja. Nästa båt! Okej, okay, 78 tar vi. Ja. Nej, jo. Du var ju hämta brädan i år, ja. Välkomna! Tack! Det här är ju inga lustigheter för er. Nej. 15 knops gränsen. Ja. Hela mätbrädan, vi måste ha med hela mätbrädan på fisken. Är han 85 och ni har bild till 90 så är det okej. Okay. Ja. Så är det inga drifter för dem. Respekten. Om ni ska upp på tillkommen, håll på högerkilen i starten. Jag kommer strana där ute. Ja. Ja, vänsterkina blir inte om ni ska upp. De andra får ju bra sig i det. Så liksom, det är ju några båtar om man säger det. Det är 15 hästar. Vi går ju fort en del båtar som kommer. De får väl ligga längst fram i starten. Men det blir ändå stopp där. Det är 5 knop. 6 kontrollbåtar. Det är en knop. Nu sitter det jävligt kul med vårt knop på oss och i långa knopen. Fan, det är mycket ansvar. Har du någon tagg där eller? Ja. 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 Det var nästan sådär runt halsen. Och fisk. Lägg. Den måste vara med, annars är det inga godkända. Jag vet att du tar på den direkt då. Här har du. Hej Tommy! Har du sovit något överhuvudtaget? En timme! Det räcker! Ja, det räcker va? Jag kanske får bjuda på en öl sen då. Fallas, glömmer inte den här
Inga lustigheter, skär inga drifter, respekt för andra, minst en kastlängd. Och ni har varit med förut, ni vet. Tagg, bräda. Nej. Då går vi igenom. Ni har ju en stor maskin, ni kommer också ligga långt fram när starten går. Vilken sida har ni tänkt på upp på sjön? 5 knops gränser. Vi har 6 kontrollbåtar. Det här gäller hela dagen, 5 knop. Starten kommer ju gå. Vi tar lugnt upp i sunden så vi inte har någon krockat. Åker man ner här så kan man dra på. Men ni kommer vara långt fram. De som har mindre båtar får backa ner. Det är det enda. Så att, respekt. Vi färd inga drifter. Nej. Minst en kastlängd. Vi har en tävlingsjury på 5 man. Om man säger, är det någonting vi vill? Kom in med den eller lämna in startkortet. Jag är ju själv med att tävla om man säger. Men, ta ett lugnt i starten i alla fall. Den där måste vara med. Ja, annars har ni inga. 6 över 60. Ja. Då så. Nice. Det är inga lustigheter, va? Skönt, nu är det bara fisken som så. Ja. Skönt, då är det precis vi där. Det är skåp på 54 000. Jag ska väl hoppa en. Båtar som inte varit här och hämtat tagg kommer hit direkt. Vilket lag? Team Bugarklinga. Det är både träda och... Träda kvar. Jag tar lite info för er båda samtidigt. Där tar vi den. Har ni varit med förut? Nej. Taggen om man säger mätbräda. Det vet vi om man säger att man är. Det viktigaste är nu vid starten här. Om vi ska upp och vi får 5 knops gräns här. Och vi kommer ju ha line up med störst båt. Vi kommer prata sen om man säger så. Så det ska bli någon krock borta för det är 5 knops. Starten kan man säga är ju när man går förbi färjan. Kan man säga. Vi startar ju upp, men det får inte hända någonting. Grabbar. Vi smäcker om det. Taggen. Vad är det vi ska... Den ska synas på alla kort. Ja, okej. Okay. Det räcker med att den skiten hänger runt halsen då på den som... Ja, det är ju... Ja, det är ju... Det räcker med att... Inga uppgifter idag. Ja, ta den. Han har växt lite. Ja, du brukar hålla va? Ja, då har du det klart. Ja, det är ju... Nej. Du skjuter ut lite där. Jag har ju ligga och kalla. Ja, det är jättefint. Kalla. Har ni varit med förr? Nej.
De båtar som inte har hämtat tagg kommer in hit direkt. Klockan är 5:30, lite över 5:30. Nej. Om ni går upp i sjön här, vi linar ju upp oss, ni kommer upp vidare, de andra får backa. Om man säger att alla har hämtat här nu så pratar jag lite om fågelskyddet och så här, respekten. Vi skär inga drifter från. Det är liksom... Ska vi beställa inte dem nu? Ja, det är väl taggen. Ja. Mäter jag. Ja. Har du pendlat? Nej, det har jag. Men det kan man till mig säga. Vi får anteckna på, eller ja, det är riktigt sånt. Jag tar taggen och kalsen, ja. Respekt i alla fall på sjön. Ja. Minst en kalsbänk. Anteckningsblock i telefon. Vi ska inte smsa in något skit. Nej. Det tar vi inte än. Inga lustigheter, Jonas. Nej. Det är 254 000. Ja, det är bra. Jo. One winner takes it all. Vi saknar ju. Det är 54 000. Strandbassarna. Det tar Är det någon båt som inte har hämtat tagg som är här nu? Där kommer tror jag är strandvaskarna från Västervik. Jocke, hämtar ni taggen? Det är verkligen naturligt att det är det. Det är lugnt. Jag har taggen här. Hej! Hej! Hej!
Hej, välkomna. Tack. Breda. Yes. Startkort. Om ni lägger den så, eller om ni någon, om du håller den och håller gäddan och håller den här, så är, har du 75, räcker att bilden är hit. Sköta med hela brädan. Respekt för varandra på sjön. Du skär inga drifter för någon. Om någon ligger i kant och går in emellan. Minst en kastlängd. Det är så roligt på sjön om man säger. Vi har trist på 54 000. Det är lustigheter. Den fick du där. Här är fem knop. Vi har fem kontroll... Sex... Jo, fem kontrollgrupper. Det är fem knop hela dagen. Det är helt långt, för det är färgeläget. Går ni neråt i sjön här nu så... Det är full fart bara, eller rakt fram. Det blir som en nystart efter färgat kan man säga. Så ska ni upp där, ta lite lugnt. Det är bara gas upp med fem knop. Tänk på det. Här kan vi sitta och bläddra i. Ja, tack så fan. Det är jättebra. Tack så hemskt mycket. Här kom det. Här har jag en. Vadå? Känns det som något lustigt? Nej. Vart finns det fisk? Ja, hela sjön. Men tänk på starten upp där i alla fall. För det är fem knop. Håller vi inte det under dagen då... Vi vill inte ha något, att det händer något heller. Men ni ska ligga långt fram i alla fall. Ja, vi är nog rätt så försiktiga tror jag. Ja, så att det... Även om det kan gå snabbt så ja, det. Så att det kommer under dagen. Ja, nu tror jag ni är med i livesändning också. Härligt. Så att det... Så skitfiske, vi ses ikväll. Ja. Är det något så ringer ni, ni har ett nummer om man säger. 60, ja, 60 centimeter. Det är jättebra. Vi saknade en båt. Den trillade ju bakom oss. Fan, har vi något att styra på? Jag ställer frågan igen. Har alla hämtat tagg som är här? Ja. Vi saknar en båt. Den är på väg hit. Ja, vad tror ni om ute då, grabbar? Varmt. Ja. Jag hoppas det kommer med till morgon som jag lovat, men vi tar ju den mer och mer av det. Ja. Sören, ska du ta en liten snabbis bara? Nej, det är inte så bra. Den kom... Ja, vad fan är vi som går innan hela? Det kan ju inte gå till 33 båtar här. Men det hörs ju när det kommer båtar utifrån som är på väg. Det är det här som är så lite galet, då måste vi säga i vi har det. Ja. 5, 5, 6. Ja.